ตรงนี้จากนี้จะถ่ายรูปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะJaha, Anneli, vi är här i rådhuset. Vad är det som händer? Ja, vi har ju en lunch för våra thailändska gäster. Mm. Vi är ju vänort tillsammans med Bangkok. Mm. Och just nu så pågår Storsjökroppen. Och då är det 3 dagar från Bangkok som här spelar. Då passar vi på att bjuda in dem till lunch. De har med sig 5 stycken ledamöter från Bangkok Metropolitan Council. Och det är en viceordföranden och det är några av ledamöterna. Och sen är det en hel hop med tjänstemän som är med också. Mm. Kul. Mm. Tack. Andra omgången av Storsjökuppen i år. Så det är ju en tradition med långa anor som växer.